Hej hörni och välkomna till en ny video. Idag är det kanske 29 september. Jag har inte min telefon så jag kan inte kolla. Men vi har officially droppat av våra gäster på vår sista charter for the season. Alltså vi har avklarat vår sista charter på den här Mediterranean sommaren. Och alltså det känns så nice. Alltså det känns liksom, vi hade världens bästa avslut. Jag filmade inte så mycket under den här charten för att det var liksom allt bara hände. Hela crewet hade corona innan charten. Så det var liksom en vecka innan så blev en efter en sjuka och testade positivt i corona. Och vi fick liksom lämna båten, checka in på Airbnb och sen fick vi liksom flytta omkring. Alltså hela det var ju kaos i sig. Och en helt liksom story för sig. Men det slutade i alla fall med att vi fortfarande hade 2 sjuka när charten, dagen vi plockade upp våra chartergäster, som fortfarande inte testade negativt. Så vi fick ta in 2 temp. Och alltså allt var bara kaos. Vi var 2 pers här som tog emot liksom all provisions. Fortfarande liksom sjuka efter corona. Alltså det var tufft. Det var så tufft. Och vi var en stew kort på liksom första dagen, för vi hade inte hittat någon än. Så att hela den här charten och hela liksom upplevelsen innan har varit liksom en kaosperiod. Så det är också därför jag inte haft tid att filma eller någonting. Men oavsett, vi är nu klara med den charten och det kunde inte ha slutat bättre. Alltså det var de bästa gästerna vi har haft på hela säsongen. Förmodligen de bästa gästerna vi alla någonsin har haft. Ni bara vet så när de är så humble, även om de är liksom biljonärer och har så mycket pengar och du vet skulle kunna ställa så sjuka krav, så var de så himla chill. Alltså de var OK med allt. De älskade allt vi gjorde. Vi la liksom in en next level för att liksom köra allt sista charten. Vi hade liksom temafester. Alltså nej, det var bara så kul. Så det här är våran sista charter. Jag har inte filmat någonting härifrån, men om jag använder det här klippet så vill jag ändå ha med det här, för att alltså de har varit de bästa chartergästerna vi har haft. Alltså de är så chill. Vill typ att vi hänger med dem. Alltså så här, följde med på vinprovningar och alltså det har varit världens bästa vecka. Så verkligen favoritgäster. Och idag är som sagt sista dagen på charten och det är en av huvudpersonerna, så jag vet aldrig vad jag ska säga. Ja, det är i alla fall hans födelsedag idag, så att vi har gjort jättefint till frukosten, så här happy birthday frukost. Och nu har vi skickat iväg alla till en beachclub och de ska vara där typ hela dagen och shoppa och hänga där och sola och dricka, antar jag. Och under tiden så har vi förberett ett tema för middagen. Så vi ska köra liksom ett grekiskt tema, alla har fått kostymer. Och så har vi satt upp inbjudningslappar då på varje kabin. Så jag tror att det kommer bli skitbra avslut. Förhoppningsvis liksom det bästa avslutet på hela den här säsongen. Och jag är verkligen så glad att det här var vår sista charter. För vi har haft så kul. Och jag kan inte släppa hur mycket jag liksom tycker om var och en av de här chartergästerna. Så jag ska visa lite snabbt vad som har hänt eller vad vi har gjort, och sen får jag visa ikväll hur bordet och dukningen ser ut helt enkelt. När de var jag tvungen att visa det fulaste rummet också. Ja. Varje dörr har liksom en inbjudan och sen så har de fått sina grekiska kostymer. Alla ser lite olika ut, så tjejerna har liksom lite olika grek. Alltså det kommer vara så jäkla kul. Så jag hoppas det blir... Oj, de har inte fått några än. Men jag tror att det kommer bli svinkul temakväll på alltihopa. Och så ska vi också ha någonting vitt, tror jag. Eller våra night dresses. Inte riktigt bestämt än. Men jag vill bara visa er ett litet inslag från den här charten.
Och det var liksom inte så att vi räknade ner dag för dag och bara snart droppar vi dem, snart är det liksom över. Utan det var liksom att vi ville fortsätta. Så det var liksom världens bästa upplevelse. Fick skitbra dricks och men det kunde inte slutat bättre. Så det var liksom ett skönt liksom kapitel som bara avslutades. Och nu så har vi såklart fortfarande bossen som skulle kunna hoppa på, men det är liksom bara en helg eller liknande, liksom inte en hel charter. Så nu är det liksom säsongen över, men jag är fortfarande som sagt kontrakterad, svårt ord, till sista oktober. Så att nu är det liksom förbereda båten inför vinter. Och men ni vet det här vanliga 8-5 jobbet och sådär. Och sen ska vi försöka ha kul på helgerna om inte bossen kommer. Kanske boka en liksom weekend, ta en färja till någon av de här magiska öarna. För att vi har liksom inte njutit av Grekland riktigt än på samma sätt. Så vi ska försöka hitta någon ö som men vi har älskat under säsongen. Och så ska vi åka dit och bara ha en tjejtripp eller med crewet. De som vill komma. Så det är planen. Så nu har vi 4 veckor kvar här innan jag flyger hem till Sverige. Nu får ni hänga med på den liksom tiden som jag kommer ha ledigt här nu. Och så får vi se vart jag landar efter allt det här. Som sagt, jag har 1 månad kvar i Grekland. Sen blir det 1 månad i Sverige, kanske lite trips. Och sen flyger vi tillbaka till Australien, hörni. Taggad. Dean flyger ju tillbaka nu till Frankrike imorgon från Australien. Så han har haft sin lediga månad och kommer nu tillbaka för att jobba igen. Så ja, det är väl updates som jag sitter på just nu. Dagen till ära är det fortfarande 30 grader här i Grekland. Och det är liksom perfekt. Det är inte det här men fuktiga luften, utan det är liksom en krispig, inte krispig då, men ni fattar, en svensk sommar typ. Inte för att vi har 30 grader kanske, men oavsett, skönt väder. Och jag ska till stranden och bara njuta, lägga mig på en sunbed och kolla resor till typ London och lite sånt där. Försöka planera mina veckor hemma nu. Så det ska bli asmysigt helt enkelt. Och ni får väl hänga med. Så häng med helt enkelt. They're so wild, these dogs. What's the proprio dinner? Gud, alltså här tänkte jag att jag skulle göra en jättemysig morgon-workout. Klockan är 7:30. 7:20. Men det är så kallt. Det är 19 grader och storm. Och soluppgången har inte ens börjat. Ja, vi kör ändå. God morgon hörni, det är en ny dag. Och vi börjar dagen med träning här nu i oktober.
Så workout done. Klockan är nu 10:09 och idag startar vi faktiskt klockan 10. Lite lyx och där efter att ha kört en charter. Så jag har fortfarande en timme här i solen och njuta av en kopp kaffe. Men som ni ser så är det fortfarande väldigt blåsigt och det är väl typ lite så höstväder här i Grekland nu. Alltså igår var det 30 grader men det känns ändå i vindarna att det börjar bli lite kallare och lite så blåsigare. Hallå ljuset. Men det är spännande nu för att nu börjar jag liksom planera vad vi ska göra här nu efter säsongen är över om en månad. Så när jag kommer tillbaka till Sverige så är det så här, varför har man aldrig, för att jag var så här, ja men spendera 4 veckor i Sverige i november, hur kul är det då? Varför tänker man inte, eller jag gjorde i alla fall inte det, att så här, åka iväg på en weekend? Alltså varför gör man aldrig det? Jag spenderar väl lika mycket på Avenyn en kväll typ. Alltså så här, jag kollade flyg till London från Sverige, 2 timmar. Kostade 800 kronor tur och retur. 400 kronor dit, 400 kronor hem. Ja, det är ju absolut en utekväll på Avenyn. Varför har man inte gjort det? Om man nu då tänker att så här, ja men pengamässigt. Men det är väl bara att man aldrig får tummen ur. Alltså man alltid ska vänta på bättre tider liksom. Så nu har jag bestämt att nu när jag åker hem till Sverige så ska jag försöka boka in, eller nu kollade jag ju flyg igår och ska boka det till London en helg. Och så här, min kompis gjorde en vandringstripp i Schweiz i så 4 dagar. Varför har man inte gjort det? Alltså jag skulle dö för att åka till Schweiz. Ja, ni fattar. Så att ja, det blir det i alla fall London. Men sen kollar vi lite så på när vi ska åka till Bali, jag och Dean. Så vill vi åka till Perth i Australien och lite campingtrips och ja, men lite sådana här grejer. Så att nu kommer liksom det roliga att planera liksom våra månader där vi ska ha ledigt innan vi hoppar på nästa gig som är oklart. Ja, vi har inte fått eller sökt ens något nytt jobb så att vi får se vart vi landar. Så länge det är liksom en couple position, en båt som vi gillar, bra crew, så spelar det ingen roll vart den är. Karibien, Australien, Medelhavet spelar inte så stor roll. Men det hade varit kul att testa Karibien och Bahamas och alla västindiska öar. Men så det är väl update just nu. Ja, jag sitter här som sagt och dricker en kaffe. Jag är fortfarande onöjd med kaffet. Överallt förutom Sverige och Australien. Och så ska jag käka lite yoghurt. Så ja. Häng med. Hej hörni. Idag är det den 2 oktober och klockan är 5 typ. Alltså det går inte så bra det här med att vlogga nu. Jag vet liksom inte vad jag ska filma. Alltså vi så här städar ju genom båten som vanligt och ni har redan sett allt det där liksom. Bossen kanske kommer nu i helgen så då kan jag väl filma vart vi åker och sådär. Jag tänker väl att jag kan göra en liten sammanfattning med klipp från den här säsongen eftersom att vi nu har egentligen avslutat säsongen. Det är ju bara små boss trips kvar. Så jag tänker väl att vi kan slänga ihop som sagt min första Mediterranean season. Panik. Ah, ja. Det här är bäst kaffe. Ja. Nej, vänta. Va? Varför rinner det? Varför rinner det ut? Nej.
I will say det. Wait, I need to see him. Should we call him Grumpy? Call the Garys. Aww. Any of this? Okay, let's get rid of all this. Men i alla fall, den här killen älskar pranks. Och nu eftersom att vi ändå inte har något att förlora riktigt så tänkte vi att vi får väl köra det då. Han älskar sitt snacks. Godis och kakor vid sidan av sängen. Så nu har vi gjort så här istället. Tydligen hatar han... Wow, sorry. Grapefruits. Så. Prank är igång. In coffee cups. Fan vad äckligt. Sitter jag och äter choklad med handskarna jag har städat badrummet med. Så det är det vi ska göra nu. Häng med. Det har varit så kul i alla fall. Nu ska vi tjejer ut och käka middag. Så vi ska ta en liten sunset drink på en bar. Jag tror vi ska till 360 heter den. Och jag var ju där med Dean som ni kanske minns. Bra vi och bra drinkar helt enkelt. Det börjar bli kallt i Grekland. Alltså det var liksom 17 grader i morse när jag var ute på min promenad och det är typ bara 24 grader nu och det blåser lite kallt så att ja, jag har liksom inte dragit med mig vintergarderoben. Det borde jag ha gjort. För det är ändå lite över 3 veckor kvar och det droppar snabbt nu. Så att jag är inte alls redo för det här. Så jag har till och med min liten hoodie för ikväll men barbent så jag vet inte om jag kommer överleva. Men i alla fall, jag tänker att jag tar med mig kameran ikväll men jag vet inte vad jag kommer filma eller om jag kommer filma. Och jag har liksom ingen riktig idé med den här videon då som ni kanske förstår. Eftersom att den är lite osammanhängande. Så ja, vi får se vad det blir av det här i alla fall. Häng med, 2 oktober som sagt, klockan är 5 och vi ska ut och käka middag och dricka drinkar.
But like Yeah. No, this one.